Ja, att anlända här till golfbanan när alla är på väg hem är kanske lite sjukt, men... Ja, men inte ikväll, för vi ska spela norra Europas enda elbelysta bana här på Arlanda stad. Reflexjacka. Ja. Så att jag hittar dig. Ja, precis. Ute i ruffen igen sen och letar. Jag råkade sätta på slow-mo-läge, så att bara för att rapportera, Salzman ett upp, säkert par. Kommer vi till en par trea här då? Ja, faktiskt, det är dogleg par trea. Ja. Där är träden. Tight! Ja, tur att det är kort, hur långt är det? Måste kolla. 135. Bra. Oh, kul. Ska igenom gapet där så måste du slå en drå, men du vill ha en fade upp till grillen. Drå fade. Oj, vad spännande när man inte ser bollen. Åh, oh, men jag tror den är uppe. Det här är fredagsmys. Ja. Sluta äta chips, börja spela golf. Det här slår vi hockey och chips. Ja, vem behöver tacos? Ja, vad har du här? Vi ser om vi ser din boll. Det var ju ett bra slag. Jag kan säga hål. Nej, det var ju väntat. Par fyra nu, eller? Oh, bullet! Bullet på grin. Ja, den kan vara bra. Kämpa upp den. Är det matchspel där från det, eller? Ja. Du, kollar skylten. Här står jag, drar den i vattnet. Ja, jag tror inte heller. Jag tror också sitta på vattnet. Ja. Återstår att se. Ja, precis. Vi får se vad din är då. Rutinerat, du kallas det. Mycket bra. 125, bra. Splash, dags för knädroppen då. En förnedrande. Oh, kan bli par. Jag vet inte vad ni säger, men man måste ändå säga att det här är en upplevelse. Coolt. Jag tror att det är några elljushål och sen så lite nya banor. Det är därför det står 17 här. Nu kollar jag skylten, Johan, så att det inte... 240. Vi går för det. Oj, höger. Den måste nästan syns i luften nu. Släpp. Jag tror vi måste hålla oss innanför elljusen lite mer. Det blir jobbigt där. Har du den? Ja, den är där. Ser nu närmare ut än vad den är. Ja, birdie chans. Mitt mot pinnen. Herregud, nu gick igen. Det är logiskt att det blir så, men... Den här kommer vi aldrig hitta. Rassla till. Ja. Där har vi något. Data igen. Ja, precis. Men densiteten är lite hög i luften. Bryson. Ja, bra. Har vi en grinträff idag? Jo, på det där korta på fyra. En grinträff har vi på sex hål. 135, så var tur att det. Ja, bra, det. Bra, ja. Bra. Den är hög.
Två bortslagna på 5 mål. Ja, men här blir inget bortslaget. Ja, det vet jag inte. Ja, men jag har den någonstans där. Jag gillar min nya flight jag får nu. Ja. Mer komprimerat. Lite lågare. Precis, jag som har slagit alldeles för högt förut. Vi ska se vad det blir av det till nästa säsong. Det är inte nu jag ska spela bra. Varsin green träff på 6 hål. Ja, vi har lite förbättringspotential till sista 6 hål. Ja, precis. Vi måste skärpa till oss lite. Ja. Oh. Ja, jag är klar. Två upp efter halva matchen då? Ja, ett upp. Ja, ett upp, sorry. Ja, ja, bra. Kom igen där, rätt länge. Så ja. Den såg rätt jäkla bra ut här innan kameran. Fin. Johan! Ja, vi har grinträff första. Åh, birdie chans! Ja. Att den inte bryter. Det är bra. 254 eller 141? Så jag tror det är 141. Jag tror också det. Ja, det ser fint ut va? Det är fint att se den flyga mot den svarta himlen. Ja, så. Det är riktigt läckert att se någon. Ooh, bra! Så här är det då Johan, att om 39 minuter släcks lamporna. Så det är inte för att jag är ett ner i matchen, utan om ljuset går ner om 39 minuter så är det. Men det hinner vi. Ja, det ska vi hinna runt. Hur spelar du nu det här hålet andra gången? Ja, ta fram järntvåan igen. Ja, gör det. Ja du, den var inte i vattnet i varje fall. Nej, men... Måne? Salzman, lampa, lampa, Salzman, måne. Yay! Jag tycker Arlanda stad är en ganska trevlig bana. Verkligen. När man spelar en, i vanliga fall så är det just det där. Ja, ah, vad sa du? Jag hörde inte för flygplanet. Det är ganska så... Nu är det bara lite E4 faktiskt. Ja, inte värre än så. Så sett så har vi en konstig situation med en bra förboll. Precis. Nu... Bästa birdie i hålet. Bra träff. Lite vänster. Läckte du den igen på detta hålet? Klar! Tar man birdie när jag inte filmade. Jag tänkte det när jag stod över bollen, Johan. Det här händer mig jämt, att jag gör något bra när jag inte filmar. Vet du vad? Jag tänkte så här, klockan är 20:13, jag har 17 minuter på sista två. Nu är jag ett upp. Det är kanske du som släcker lamporna i matchen. Ja, jag tror så. Vi får se. Ja, där har vi den. Kolla reflexjackan nu, folks. Ett upp, party. Kan ju ligga pluggad någonstans. Vi var all square inför sista då, så vi hinner med lamporna. Ja, jag tänkte precis det. 2020, är det lika bra? Nej, också samma skogen. Förbi. Det lät det också va? Ja. Ha stor drama nu då på sista. Ja. Nej. Golf without stress. Yes. Snyggt. Grattis. Det kan vara bra sätt att formulera stress. Grattis. Tack. Vad kul det här var då. Riktigt roligt. Tack Arlanda stad. Ja, superkul. Tack för att vi fick komma hit. De har så här, om de har event, de ställer in tidsinställt. Det är några företag ute här. De kanske dricker en pilsen. Ja. Kanske de har 5 minuter extra på timern. Kan vara så. 20:30 i tiden. Min klocka är... Ja, mina är 20:30. Ja, vi får se om det slocknar nu. Det hade varit kul om det slocknar. Det här inslaget är färdigt. Nu. Nej. Nu. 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 Tack så mycket för idag, Arlanda stad. Nej.
Nej, vi får bara gå till bilarna då. Ja. Ja, Johan, hur ska vi summera det här då? Det är superroligt det här. Det här är liksom golf, opretentiöst, det är enkelt, inte så allvarligt. Det måste vara mer sånt här. Jag älskar det här. Ja, vad hur kul som helst. Tack så hemskt mycket Arlanda stad för att vi fick testa norra Europas enda elljusbana. Ljuset slocknar nu. Nej, inte nu heller.